spelman på taket. Låter inte klokt, va? Men här i vårt lilla Anatevka skulle man kunna säga att alla är en spelman på taket som försöker knäppa fram en snygg med en enkel melodi utan att bryta nacken av sig. Hur vi håller balansen kan jag berätta. Genom våra bud, genom våra regler, med ett enda ord. Tradition!